Hallå allihopa, välkommen tillbaka till en ny video. Idag så har jag en fråga till ni som kanske kollar på min kanal förr. Och det är, äger du 3-4-världen? Om du tittar på min kanal eller på kanske Drodis TV-kanal förr, så kanske du kommer ihåg en värld som heter 3-4. Och jag kopplar upp den här världen som man kunde ladda ner den på den tiden. Man kan inte ladda ner den idag. Och därför har jag en fråga till er, om ni har den världen, för att jag håller på med ett projekt just nu om 3-4, och om ni hade på något sätt kunnat skicka den kartan till mig, ni hade kunnat underlätta väldigt mycket i det här projektet, om inte till och med hela projektet. Så jag skulle verkligen uppskatta om någon som har världen skriver kommentarerna och kan skicka den till mig, för att det skulle vara guld värt alltså. Så yes, kom ihåg att skriva kommentarerna om ni har den. Och så ses vi i någon video förhoppningsvis snart igen. Hej då.